12. Madina tog i början av år 2012 ett annuitetslån på 75 000 kronor. Enligt lånevillkoren ska hon betala igen lånet med 5 lika stora belopp eller annuiteter i slutet av varje år med början av år 2012. Låneräntan är 6,25. Hur stor är varje annuitet? Så har vi S av N är lika med A multiplicerar med K upphöjt till N subtraherar med 1 dividerar med K subtraherar med 1. Och vi tar N. Hur många är det? 5. Och A. Det vet inte vi. Och K. 1,0625. Så har vi S sub 5 är lika med X multiplicerar med K 1,0625 upphöjt till 5 subtraherar med 1 dividerat med 1,0625 subtraherar med 1. Men S av 5, därför vi måste få S av 5. S av 5 är lånet från början och den skulle växa också. 1,0625 i 5 år. Det är vårt S av 5. Som jag skulle sätta in nu då så har jag X multiplicerar med 1,0625 och på till 5 subtraherar med 1 dividerat med 1,0625 subtraherar med 1 är lika med 75 000 multiplicerar med 1,0625 upphöjt till 5. Då räknar vi X multiplicerar med 1,0625 upphöjt till 5 subtraherar med 1 dividerar med 0,0625 är lika med 75 000 multiplicerar med 1,0625 upphöjt till. Om vi multiplicerar båda led med 0,0625, 0,0625, då blir den här 1. Så har vi kvar x multiplicerar med 1,0625, upphöjt till 5, så blir det med 1 i parentes, är lika med. Om vi räknar den nu, jag tror det är okej att räkna. 75 000 multiplicerar 1,0625. Upphöjt till 5 multiplicerar med 0,0625. Så blir det, jag vill inte räkna. Jag skriver allting. 75 000 multiplicerar med 1,0625 multiplicerar med 0,0625. Upphöjt till 5 därmed. Så om vi dividerar båda led med 1,0625 upphöjt till 5 subtraherar med 1. 1,0625 upphöjt till 5 subtraherar med 1. Om jag grupperar den genom att sätta in parentes. Så det här är 1, så har jag x är lika med. Nu kan jag räkna. Parentes. 75 000 multiplicerar med 1,0625. Upphöjt till 5 multiplicerar med 0,0625. Dividerat med parentes också. 1,0625 upphöjt till 5. Så tar jag med 1 och sen stänger vi parentes. Så får jag 17,925,99 surrar. Så cirka 17,926 kronor.